Ja, men tja, välkommen till Hjälby, Sven här. Måndag, tankar från köksön. Jag har jobbat klart, det blir en riktigt bra dag idag. Så sitter här nu och rostar lite bröd och tänkte prata lite allmänt bara sådär. Om jag säger Pontus Rasmussen, den filuren som fick sina konton bortplockade av YouTube. Han hade då ett huvudkonto, ett 2,0 och ett short. Och så då öppnar han även ett nytt nu via en rumänsk sida. Challenger Family. Någonting sånt där kallas den för. Det börjar med att de plockar bort det första. Och sen kom då 2,0 och shorts. Ja. Det ska vara väldigt mycket innan man får bli bannad från YouTube en gång för alla. Då räcker det inte att man har snackat skit om någon. Eller så. Han hade väl brutit mot några regler och sådär. Med barnpolicy och sånt där. Ja, men sexistiskt nästan. Vad jag bara ryktesvis hört i klipp och sådär. Han var till och med i TV4 Nyhetsmorgon och då har det gått långt. Grabben, 24 år, uppger sig i något klipp att han är då runt 14 år. Och i stort sett hade börjat fatta så hade han som barn kunnat ringa in och det kostar väldigt mycket pengar. Säger bara stackars föräldrar till dessa barn som har fått stå ut med det. Ja, nej, men det är inte bra alltså. Det finns så många här ute på YouTube just nu som hänger ut eller tar upp det här ämnet. Så jag tänkte bara lite kort så där, inte mycket mer. Och så nästa roliga grej. Om vi nu glömmer bort Pontus helt. Hashtag Borås. Det är precis som det vore helvetet på jorden. Kyrkor som brinner, slukhål, översvämning, alltså allt där. Killen som gjorde klippet om det där första om Borås, han blev viral. Det är sjukt många visningar. Ja, men lite kul. Men ändå tragiskt. Men mestadels kul. Det blev invecklat. Hashtag Borås, det får man se som lite humor. Det kunde bara lika bra vara hashtag Österåker där jag bor. Ja, idag har det regnat precis hela dagen på mig, mer eller mindre. Inget vidare. Att ner på felanmälan, gjort en felanmälan på blandan i duschen, den där som, ja, ett i duschen som vattnet går in och sen är rätt då för att slå på och sen då temperatur. Läcker lite grann från den, jag ringde redan igår på jouren. Men det tycks inte hända så mycket. Jag var där klockan 10, nu är klockan 14.22. Ingen har ringt upp mig. Märkligt. Ja, det är ju så. Jag tycker inte att rörmokaren bör ha så mycket. Jag kan åtminstone ringa och höra av sig. Då kan jag komma och kolla efter och se om det är två packningar eller sånt där som behövs bytas. Hade detta problemet varit ur världen? Ja, jag låter det sippra rinna. Det skiter jag fullständigt i. Det är helt kaklat. Brunn i golvet. Som vanligt ska jag gå ner i centrum. Jag orkar inte göra pajdegg på något sätt i världen. Finns att köpa färdigt. Tänkte göra en kycklingpaj. Gott. Fast elen är så satans dyr och så. Men mellan vissa tidpunkter är den något sådär. Så från om en halvtimme. Då är den nere i typ under 80 öre, 75-76 öre per kilowattimme. Då först kan man börja.
när hinner ner och köpa, jag bor granne med ett centrum, köpa en färdig pajdeg. Ja, men tack för att ni tittar på min kanal. Jag hoppas verkligen att jag gör er dag på ett eller annat vis. Och jag hoppas att vi ses i ett annat klipp. Får ni ha det. Ciao!